100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet och de är iväg. Snabb ute nummer 3 Kalista Elm Crown, men här kommer nummer 6 Radio Hall till ledningen. Som 3 följer på innerspåret svarte Rudolf, galopp i starten 10 Spotlad Fame. Strax ur den första svängen med 6 Radio Hall i ledningen, följd av nummer 3 Kalista Elm Crown i rygg. Sedan på innerspår 1 svarte Rudolf där bakom, som 4 på innen nummer 5 One Star Simoni. Fram först i andra spår via tredje spår 4 Bell Giuliano, 500 meter gick på 16,2. Strax 1500 meter kvar till mål med nummer 6 Radio Hall i ledningen, följde rygget av 3 Kalista Elm Crown. Först i andra spår 4 Bell Giuliano. Vi har där bakom som 2 i andra spår nummer 7 Cutting Reply, strax upp till 1000 meters passeringen. Nummer 6 Radio Hall varvar på 19,7. Andra utvändigt ska vara nummer 2 Jill Tunan, inget annat. Tredje utvändigt för 9 Fuxa Hålryd, sedan fjärde utvändigt 11 Quantum Outlook, femte utvändigt 8 Green Hills Devil. Där bakom följer nummer 7 Cutting Reply, sist i andra spår 10 Spotlad Fame. Näst sist på innerspår ska vi också nämna, där har vi nummer 5 One Star Simoni, allra sist på innen nummer 12 Second to None. Strax går ledande 6 Radio Hall ut på den sista bortre långsidan med 4 Bell Giuliano på utsidan. Där bakom på innen 3 Kalista Elm Crown i andra spår 2 Jill Tunan, 1500 meter 19,5. Strax in i slutsvängen då med nummer 6 Radio Hall i ledningen, 4 Bell Giuliano finns utvändigt. Nummer 6 Radio Hall leder, 4 Bell Giuliano på utsidan, där bakom på innerspår 3 Kalista Elm Crown. I spåren försöker nummer 2 Jill Tunan, klockan ringer för 6 Radio Hall som är inne för upplopp av mindre än 200 meter kvar, följd av 3 Kalista Elm Crown som kommer ner på stretchen. 3 Kalista Elm Crown utmanar 6 Radio Hall, 100 meter mindre än så kvar, och nummer 3 Kalista Elm Crown har avgjort. Resultat lopp 9 V3 Förenade Bils lärling ungdomsserie omgång 7. Här segrade nummer 3 Kalista Elm Crown och Rickard Svanstedt. Före 6 Radio Hall Marcus Niklasson och 2 Jill Tunan Fredrik Claesson. Ordningsföljd 3-6-2. Segrande Kalista Elm Crown är uppfödd av Jonas Elmgren i Karlskrona, ägd av Carl Anders Nilsson Vara som också tränar. I sulken sitter Rickard Svanstedt som vi hälsar välkommen fram. Dags för prisutdelning lopp 9. Varsågoda.
Ja, det blev alltså Rickard Sonstedt med nummer 3 Calista Elmcrown som vinner Förenade Bils lärings- och ungdomsserie. Vi ska alldeles strax få fram Rickard här. Ja, Rickard, hur upplevde du loppet? Ja, det gick rätt så sakta på mitten där och det var jag nöjd med, för hon är ju ruggigt snabb en kort bit sådär. Open stretch, du fick luckan, det var ingen snack om saken? Nej, det var precis som jag hade hoppats på. Hon går bäst när hon får springa lite i rygg sådär och då har hon en riktigt fin speed. Stort grattis. Tack så mycket. Vi gratulerar vinnare Rickard Sonstedt och nummer 3 Calista Elmcrown. Segerflering lopp 9, V3 Förenade Bils lärling ungdomsserie nummer 3. Calista Elmcrown, tränad av Karl-Anders Nilsson, körd av Rickard Svanstedt.